och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt nummer 1 Silver Glenn. Mitt i banan nummer 4 Copain d'Amérique. Här kommer också 6 Forest Holline och 7 Digital Data. Mellan hästar också nummer 3 Hevrika Downs. Många som är ute efter ledningen. Nummer 6 Forest Holline är kvickast. Så galopperar nummer 4 Copain d'Amérique. 6 Forest Holline, 7 Digital Data. Före nummer 1 Silver Glenn och 3 Hevrika Downs. Sedan som femte nummer 5 Cinnamon Spitfire. Därefter nummer 10 Dandit. Sedan har vi 12 Upload och 2 Elias Avant. 500 meter en 11,1. 7 Digital Data före nummer 6 Forest Hornline. Tredje häst är nummer 1 Silver Glenn. Som första häst i andra spår nummer 3 Hevrika Downs. Invändigt sedan 12 Upload i andra spår 5 Cinnamon Spitfire. Sedan följer 8 Nobella Winner och nummer 10 Dandit. Ifrån kö nummer 9 Explosive Peak. Ut där också då nummer 10 Dandit. 10 Dandit, 9 Explosive Peak på väg fram i spåren. Samtidigt som kilometertiden blir 1:15,9. Sista varvet börjar strax. Leder gör nummer 7 Digital Data. Via tredje spår då fram utvändigt 9 Explosive Peak. Andra par 6 Forest Holland, 10 Dandit. Sedan 1 Silver Glenn och 3 Hevrika Downs. Fjärde par invändigt 12 Upload i andra spår 5 Cinnamon Spitfire. Sedan är det 8 Nobella Winner som utvändigt tar 2 Elias Avant. Avslutad gör nummer 4 Copain d'Amérique och 11 Wallbanger RV. 7 Digital Data halva längden före nummer 9 Explosive Peak. Där bakom 6 Forest Hornline, 10 Dandit. Sedan är det 1 Silver Glenn och 3 Hevrika Downs. På väg in i sista kurvan så leder 7 Digital Data. Har utvändigt 9 Explosive Peak. Där bakom är det 6 Forest Hornline och 10 Dandit. Femte häst 3 Hevrika Downs. Nummer 7 Digital Data leder med 9 Explosive Peak på utsidan. I tredje spår kommer 10 Dandit. I rygg på ledan finns 6 Forest Hornline. Först in på upploppet, nummer 7, Digital Data. Mitt i banan kommer 10 Dandit. 7 Digital Data leder, 10 Dandit. Här kommer också 3 Hevrika Downs tillbaka längst ut. 7 Digital Data och så kommer luckan för nummer 6, Forest Hornline som tar sig förbi. 6, Forest Hornline.